Ja, nu håller vi på här. Vi smetar på sånt här. Får det verka en stund. Då ska vi ta högtryckstvätten där borta. Den ska vi tvätta med. Jag tror det funkar. Ja, fan. Då får man den värsta, vet du. Det lösa rosten. Och sen får man ta... Har vi någon? Har vi någon smack? Vi har ju... Har inte stålbörste någonstans. Stålbörste är fina grejer. Det gillar jag. Stålbörste har jag inte någonstans. Jag har gjort om alla stålbörstarna. Stålbörste som sagt. 80 papper haflig, det är fina grejer. 80 papper. 80 papper är bra, vet du. Jävlar. Gick det hård i den flaskan? Nej. Verknafta, vet du. Det är ju saker. Vad fan jävla stålborstar. Jag är med på några bra ställen nu. Man kommer inte åt på något annat än stålbörste. Jag ska tvätta. Där får man ta 80 papper. Den här skrapa kan vara bra också. Jag kommer inte åt med den heller. Här är det skrap. Det är lyxskrapa från Sandviken. Sandvikens grejer. Det här är fina grejer att skrapa med. Det här är fina grejer. Skrapa rost. Jag har ju stålborsten någonstans. Men nu ligger den inte framme här. Lagt det på något bra ställe. Ja, men det där, jag ska lösa upp rosten det där. Där. Så, torrväck är bra också. Men det är när man tar bort färg. Men. Jag behöver tvätta. Vatten emellan. Stålbörste. Här finns det stålbörste. Ja, finns det väl det. Jag kan ju spruta på grejer här. Men det här. Det är inte så bra att måla med. Här. Och det är spassa. Och Lars. Jag hade ju sån här värsting. Den här. Det här är en värsting. Jag har inte använt den här. Det är en värsting. Power. Det är special till den här. Fan, vad ligger den här för? Den är värsting, Lars. Det är riktig värsting. Jag har inte använt den. Den är oanvänd. Ja, det var det sen. Glasgiversbacke. Det är dyrt sin helvete. Det är dyra grejer. Den här börjar bli dålig med, men... Vilket däck var det som var kära sämst under baksidan. Här ska inte målas något. Här ska bara göras rent. Nu ska vara lite rost. Klart, jag kan ju dinga på här också om jag vill. Lite balansering. Nu gör jag så här en gång. Så ska jag spruta på det här. Skiten som... Det blir de bra med däcken. Då blir de bra, ska vi se. Nu tar vi högt ur svetten. Det är 3 mm plåt. Ingen fara. Rosten gör ingen. Han fick Nobelpriset, tysken. Han fick i rost. En germansk stam. Han sa rost. Det är metall ute. Det är ungefär som gamla människor. De blir gamla.
organerna, det är metallutmattning. Men det är kemi. Även fast metallen, stenen är ju blandad. Det är blandad sten. Så det är inte rostfritt heller. Det är rostfritt, då ska det inte rosta. Men det rostfria håller ju inte länge som helst heller. Det är sant. Det här däcket är sämst. Det är blandat. Det är järn och stål och sen är det en massa blandningar. Andra, det är inte koppar i, men nej. Men det är massa annat i. Då kan man läsa det där. Blandningsförhållande. Mässing och tänd och en hel vetenskap. Det är däcket på sämst. Vi ska se sen om vi klarar det här. Jag ska ta för att spruta och dynga på lite. Jag ska spruta en gång till med den rostlösande skiten. En gång till. Vi ser på fan. Den här sidan får duga sen. Jag tar bara den där värsta på. Borste, det börjar gå också. Jag ska inte målas något på baksidan. Så. Sen tar vi hea vattnet. Ska vi kolla av den här sen i tillfälle. Så blir de ganska skapliga. Och det är bättre om man lägger en sån här lösning, men jag har inte gått, det är så stora däck, det är svårt att lägga dem. Jag ska se sen när jag har sköljt dem. Jag har torkat. Då blir man imponerad. Ser redan på färgen nu att det börjar. Det viktigaste det är utsidan. Sen den jävla färgen tar. Här skulle brorsan se mig, måla kludden. Måla däck en gång i tiden. Sådana bussdäck. Gamla jävla däck. Vad tunga oss. Här gjorde Lasse också antagligen. Brorsan Henriksson, inte brorsan. Här kommer brorsan. Öjsan. En stroppjävel. Ja, nu ska vi se. Nu ska vi nog skölja av dem där medan det där inte törker. Och sen vänder vi på dem. Och sen skäller vi av dem. Då måste vi ta hit. Brutjävel. Bruta och en hink vatten. Som jag inte tillgång till vatten. Det går att ta en hink. Och spruta. I närheten här. Jag har haft en balja vatten. Jag har ju vatten där borta, men nu ska vi köra den här, för den här är bra tryck i. Jag har ju högt att spruta någonstans med, men det är jävla komplicerade grejer egentligen. Om de inte funkar som de ska. Det är bättre med den här som man vet att den funkar. Och sen går det inte åt någon vatten heller. Med den här kinesen. Jag kan ju sätta bilen med det där. Alla gånger. Så. Nu börnar vi, Lars. Nu
kör vi. Kan inte måla den här sidan med. Men jag tror inte grundfärg räcker till det. Så jag har lite grundfärg. Okej, om man skulle investera i hammarlack. Jag har ingen hammarlack. Det spelar ingen roll vad fan det är för färg på baksidan här. Det har gått med åt med en halv hink. Ekonomi. Jag är så jävla snål, Lars, vet du. Så. Nu ska vi se hur det ser ut. Nu ska vi spacka på en gång till med roskis, det där som löser upp. Det är sant. Det viktigaste är andra sidan. Det är den som är viktig. Skitsamma hur det ser ut på baksidan på bilen. Sen det torkar ska vi se på fan att det ser ganska bra ut. Okej, jag kan ju ta lite sandpapper och dra med. För det är det där däcket där borta som är värst. De här två. Men det gör ingenting om det är rost. Jag har haft en brun färg. Penselbollar baksidan. Men nu får de ligga här. Och om jag vänder på dem. Och sprutar andra sidan också. Det är den sidan som är viktig. Den här sidan som är viktig. Den blir avfettad och inte rostig. Så pass att... Vi kör. Måste vända på det och se sig för den vattnet. Beställa dem upp. Med törka får man ta kompressorn och blåsa dem. Törre. Eller ställa dem upp på mot varandra. Sen sprutar de. Det är mycket smack kvar här. Men vi ska se hur det torkar här. Får vi se hur mycket rosten. Det gör det om det är rost kvar. Bara det. Färgen tar ju på det med. Det är sant. Nu kan vi där.